Nice. Det är hans lägenhet. Så han sa till sig, men fan fixar det. Eller tre mot honom med. Jag skickar den till dig. Jag skickar den. 15 mil bort, men alltså att vår... Ja. Tjena. Hej. Jag har bara inte hittat eller tre mot honom. Jag skickar den till dig. Thank you.